the Pacemaker. Final game between the BMS Hero and Åge Høy, both teams from Denmark. Away team, Åge Høy, number 4, Laura Bue, number 5, Emma Sander, number 7, Lucia Sessai, number 8, Kyla Lech, number 10, Andrea Fox, number 11, Anika Rossi, number 12, Maya Lin, number 14, number 15, number 18, Frederica Ritterberg, number 19, Tao Nu, number 20, Sara Wieg, Columbia Metzger, number 5, Emily Larson, number 6, Julie Thompson, number 7, Louise Thompson, number 8, Matilda Duke, number 9, Kuma Arnautovic, number 12, Katrine Sapai, number 13, Katrine Jensen, number 15, Juliana Kukusen, number 20, Laura Rieger. Yeah!
Donald, and for the hold. Number 10, Andrea Bach. Second round is good for second male guest on. Thank you.
where we found it in the 15th and substitution. And for one of them comes the final in the last. So number 5, Emma Sandler. Thank you.
Grünfeld, number 5 for the Oilers. Massabek, Whitehall. Number 13. Yeah.
We have a substitution. Touch a foul. Number. Substitution for both teams. Thank
second one good.
Stewart. Yeah!
Woo!
34.
Slocknade för mig förut. Jag fick ju köra ljudet också samtidigt. Jag kom på hur man skulle göra för att få tillbaka den. Ja. Men det är när den håller på att räkna ner. Men hur gör du sen om den är... Har gått finalen. Nej, det gör han inte. Jag slocknar tvn. Sen får du göra på en annan sätt för att få tillbaka bilden. Så att jag missar så gott som tredje perioden. Han menar att han håller på räkning ner igen. Då ska du göra det. Men har det gått så långt? Så att när du är... Ja. Jag håller på där inne för det hjulet då. När det började. Jag tycker att den mätaren håller på att räkna ner. Då var försvinner inte bilden. Men har räknat en meter noll, då slocknar tvn. Ja, men den håller på att räkna ner igen. Ja, det gör du ju. Ja, men det vet du ju. Jag tänkte när jag gått till noll. Då slocknar tvn helt och hållet. Men hur ska du göra då för att få tillbaka bilden? Det är ganska enkelt. Ja, där nere kan du inte göra någonting åt. Jag ska visa dig sen. Det gjorde det inte för mig. Ja, jag tror han var tänd istället för från. Jag ska visa dig sen när jag
Vem ska göra det på? Han kan visa dig sen hur du ska göra. Det är enkelt. Håll det där inne nu. Ja, det är jag som hittar vi musiken då. Blir det musik så blir det ingen musik. Så vi får en fälla på honom. Ja, det får han göra nu. Det är skit. Nu säger han till henne där borta att dra ihop laget. Och det är osömt. Please.
third prize winning team is Pekka from Finland. They won against Alvi. Pekka. Find her in
vi hör nummer 12, Marine Pelican. Och så Kai Freeman från BMS, nummer 13, Katrine Jessen. Och center, position number 5, från bronze medalist Team Pekka, Alak Kuyar. Ladies and gentlemen, the finest award, the Scania Queen in this tournament, goes to a player in Åbyhöj, and it's Madeline!